Så, eller? Nej. Nej men, herregud då. Jo, det är rätt. Du ser inte rätt ut. Vad gör du? Försöker du gömma dig för någon eller? Jag gör väl rätt då. Eller? Du mamma. Du ska tänka att du är en sjöjungfru. Kommer upp så här. Okej, okay, prova. Nu ska jag. Nu är jag sjöjungfru. Nej men du får inte gömma dig så där då. Jag gömmer mig väl inte. Jo det gör du. Du måste komma upp så där rakt.